Jag har fått in lite frågor. Det var så att jag började få sen när jag var där förra, eller efter helgen redan. Så fick jag lite frågor om, om IM. Och så tänkte jag, jag, gör eftersom jag är så fruktansvärt dålig på att svara på DM så annat så tänkte jag göra en sån här Instagram-frågegrej eh, Så tar jag fråga för fråga. Och som i vanlig ordning, vill ni köpa Nocco, gör det genom den här länken. Vill ni köpa en sån här keps eller en sån här t-shirt, gör det i den här länken. Jag också på mig tyngre shorts. för Nu ser inte ni det, men det har jag. Eller har jag på mig någonting? Nej, men, men i alla fall. Så jag tänkte beta fråga efter fråga. Eh, ska vi se vart de börjar någonstans? Där ska vi se. Första frågan. Tycker du att man ska ta bort stoppet i bänk? Och i så fall varför? Det var en himla bra fråga. Eh, den hade jag kunnat ställa själv. Eh, men... Eh, Tycker jag att, vänta, ja det, det tycker jag man ska göra. För, för, vad heter det, jag ska se frågan igen. Tycker, tycker du att man ska ta bort stoppet i bänk och i så fall varför? Jag tycker man ska ta bort det för att det ger domarna otroligt mycket mer makt. Det behöver inte vara att domarna är maktfullkomliga, vilket de många gånger är. Men det är den mänskliga faktorn. att en, en, Dels finns det en subjektiv uppfattning om hur ett stopp ska gå till. Men ett stopp det ska vara så att så fort stången är Still så ska man få en pressignal och då hamnar vi när upplevs stången still. För vissa domare, ja då tar den en himla tid. Och för andra, mig själv, så är man betydligt mer uppmärksam på stången och ser, ja men där är den still och så gör man en pressignal. Eh, och vissa domare ser också kommer in en lyftare som kanske i sitt första lyft stannar. Men det är lite osäkert och lite svårt att komma, komma rätt och så. Då blir det att de håller. Även om du gör ditt andra lyft bra så kan du få hålla längre. Och det här är jättevanligt. Och sen är det så man kan se vissa, så när det var junior-SM i Örebro, då går några och tittar. för, för sig, Då är det tre bänkgrupper som ska köra och det är samma domare. Då går de och tittar, vet jag någon som ska köra kanske andra eller tredje gruppen, för de har börjat. Okej, den domare som håller långa signaler. Många gånger så tenderar det att vara att ofta äldre domare håller. Eh, längre signaler och människor som har behov håller långa signaler. För att bara ska generalisera. Eh, så, så ser man det där. Men, men om man ska också Tycka premieras av att ha bra teknik på så sätt att man tydligt är fryst i botten. Då ska man få snabb pressignal. Det finns de som egentligen bara håller en, en viss tid. Att amen, du, Ungefär en sekund. Det, ett stopp är aldrig en sekund. Utan Det är sällan ett stopp är ens över en halv sekund. Men, Liksom, så det spelar ingen Om stången är så här, som för många tröjlyftare, där att man har blivit så pass snäll så att man går på bara stången ner mot bröstet. Sen kan den ligga och helikoptera så får man en pressignal. Men det ska man inte få för stången ska vara still och kontrollerad. Så därför så är det så, för att det är inte jämn bedömning. Det är framför allt absolut inte jämn bedömning mellan klassiskt och utrustad styrklipp. För en klassisk lyftare kommer han in, eller hon, har lite wobbel i stången. Då får du ingen press, signalen, utrustad, lyftare får det i princip direkt av vilken domare som helst. och Varför ska man då inte ha ett stopp? Det är för att du tar ner stången i bröst och pressar upp den. Ja, I men heaving Having får du inte göra ändå. Är det studs eller annat, ja, men då får du döma bort det. Vi har en regel idag som är onormal satsning från bröstet på svenska. Och där får du ta samma sak. där, Är det uppenbart en stötts, ja, men då får du ta bort den. Och jag tror att skulle vi ta, ha, hålla på det, då skulle ingen göra det. som första När vi började med, klassiskt kom tillbaka då var det jättemånga som hivade och fick igenom det. Sen kom man på några år senare att vänta vi skulle döma bort sån här lyft. Började döma bort sån här lyft och nu ser vi nästan inga hivingbänkar längre. Så, så, så stoppet är det har ingenting med övningen bänkpress att göra. Det, det är ett stopp. Det, det är liksom, det, du, du vänder där. Det är helt jättedumt att stanna där. och Det är ett moment som är ett, ett regelmoment och ett, som är, tycker jag tycker är helt onödigt. Ehm, ska vi se. Vilken träningsvolym ligger första veckan på och hur högt kommer den högsta veckan vara? Det tänkte jag göra en tydligare video om, sen orkar jag inte. Ehm, första veckan är den här veckan som jag är inne i nu. Och den här veckan kommer och efter... Jag kanske gör en video på det här. Jag, jag kom, så, så här i alla fall. Jag kommer göra en video på det här för de som är medlem på min kanal i Medelbult på medelbultpaketet. Så jag är medlem i min kanal. Medlem i min kanal. Eh, det kommer jag i alla fall göra och enkelt uttryckt där för att svara på den frågan så första veckan nu kommer jag ner på 30 till 40 ton och närmare EM kommer jag nog ligga upp och ha varit nära om inte uppe på 80 ton. Varför det ligger ganska lätt nu är för jag kommer från en vecka med i princip ingen träning alls. Jag tävlade och så och sen veckan innan så började jag skära volymen så jag är väldigt otålig mot träning så att bara blåsa på med träning. Nog för att jag är stark för som sist körde jag 8-10 på 140. Jag hade kunnat gjort 8 på på 160, kanske 170 är rent styrkemässigt. Men jag hade varit så förstörd av det i flera dagar och säkert fått en bristning eller någonting. Så ja, men 8 10 på 140 i det här fallet var så pass ansträngande som en betydligt högre kapacitet, hade, högre prestation hade varit så. Så det finns ingen anledning att gå över där. Så träningsvolymen första veckan, säg 30 till 40. Sista veckan då veckan, inte tävlingsveckan utan veckan innan tävlingsveckan kommer kanske ligga på 70 ton någonstans där. Hur lägger, eh, hur lägger du upp bänkträningen en vecka innan? Eh, Exklusive kompletteringsträning. Eh, veckan innan har jag ju vädrat lite innan. Jag, jag kommer hålla volymen hög. Eh, den kommer kanske, eftersom jag tävlar mitt i veckan nu, eh, vad det verkar som på en torsdag, så vågar jag inte säga, den här frågan går lite in i tidigare frågan, jag vågar inte säga att det kanske är sista veckan är på volymen. Eh, utan, utan då vill jag nog tro att det är näst sista som kommer vara där. Men, men sista veckan mer eller mindre kommer volymen vara, vara, vara eh, högst. Hade jag tävlat på en lördag-söndag, en söndag som jag trodde först, då hade sista veckan innan tävlingsveckan haft den absolut högsta volymen. Eh, så egentligen kommer volymen bara stegra ända in i tävlingen med undantag för kanske någon lätt vecka på de här 11 veckorna. Får fråga här, det var ju samma person som ställde första frågan om, om stoppade i bänk. Vad heter Johannes Ryd... Jag ska inte, jag ska inte försöka läsa era namn. Eh, vad, tycker, vad tycker du man ska göra åt djupet i böj? Tycker ofta folk får underkänt här. Ja, får man underkänt så är det ju för att Eh, förhoppningsvis att man, man då inte går djupt nog. Jag själv tyckte att jag fick orättvis, eh, framförallt en orättvis röd lampa när jag tävlade i helgen. Och eh, det var en domare som kom ut Det här kommer jag hemsöka honom för. Eh, och han stod fast vid det. Han tyckte att jag var inte nere Han tyckte till och med att det var ett fel att de andra domarna gav mig den böjen. Men han var den enda som var där på hela tävlingen som tyckte den var underkänd. Och av att av videos som filmades i flera vinklar så ser jag ut att vara nere där. Eh, och, ja, jag vet inte vilka du, du syftar på nu, men, men givetvis kan det, släppas i, kan det rödas knäböjar som är djupa, men det kan även också vitas knäböjar som är grunda. Eh, jag, jag, vill väl inte säga, jag kan inte säga att jag har sett att det är ett problem att man är stenhård på djupet. så i brett. Det kan jag inte göra, så jag kan väl inte, Jag kan inte hålla med om att ditt påstående är rätt utifrån vad jag har sett. Här har vi en till. Då. Blir det ett mustasch på EM då? alltså? Ja, det är så. Jag har en regel från min fru att om jag väger under 100 kilo får jag mustasch. Nu är jag ganska nära att väga under 100 kilo och ligger på 103 då i helgen. och eh, Tanken på EM och att ha mustasch, jag kommer nog inte väga under 100 kilo på EM, men jag kommer väga under 100 kilo tills dess. Och från att jag gör det så tänker jag väl åka lite för att få någon kompensation för att jag ska få, få, eh, få tävla och liksom att jag väger under 100 och så flyta på den på vägen. in. Nästa fråga. Eh, kör du någonsin något 1RM under uppladdningsfasen eh, för en formcheck? Ja. Alltså, att gå upp och maxa Så där det var något jag kunde göra förr. Jag gör en stopp. Eller touching and go-maxning, jag kunde gilla att maxa touch and go typ en vecka innan. Eh, så visste jag att amen, här någonstans ligger kapaciteten. För då var jag ofta lite nedtränad. Och säg som EM 2017 som den här bilden med frågorna lades upp till. Då vet jag att touch and go-bänkade 2,25 nedtränad innan tävlingen. Och på tävlingen gjorde 2,23 lättare än jag gjorde 2,25. Eh, så det har jag gjort i liksom nedträningssyfte. Om vi inte backar ännu längre bak i tiden. Jag toppade mig typ innan. Maxade touch and go. Och sen fick det bli vad det blev på tävling. Och typ tappa formen lagom jag kom till tävling. Så, så det var ju en annan. Men det är långt bak i tiden nu. Eh, men annars någon 1RM så... Ma, alltså nej. Det, jag har inte gjort... Det var ju Finland när 2015 när det var halt golv. Då gjorde jag ju mer på tävling. Men det var inte avsiktligt. Det var ju för att... Då underpresterade jag på tävling för att det ha var halt golv. Annars är jag liksom uppe. Jag kan göra tunga etter, men... Då i syfte för att göra tunga äter och inte för att maxa dem nödvändigtvis. Sen formcheck. Så det här med att jag inte har gått tungt nu på SM och senaste tävlingen det är ju det är ju bara för att det inte är mina primära tävlingar eh, sen behöver man ju inte göra det vill jag hävda bestämt eh, det är ju väldigt mycket för huvudet som, som man gör där så jag kommer ju träna tyngre inför EM så är det eh, sen hur mycket jag kommer att hålla på eftersom vi ska tävla på nya bänken så kommer jag nog göra någon, eh, någonting där för att känna lite hur man ska hur man ska bete sig på den så, så eh, kör du någonsin ja det händer men att jag går upp på max, Nej det gör jag inte Eh, hur laddar du upp sista dagarna? Det är ju inte... Eh, hur laddar jag upp? Alltså... Pff, ingenting. Jag tränar. Det, det är vanligt liksom. Men alltså sista dagarna, då är man ju på tävlingen i mitt fall. Eh, då, är man, då hejar man på de andra och hjälper till ganska mycket med, med de som tävlar. Och det är ju en uppladdning. så Att få se och lukta och frusta på tävlingen. Nu var det ju på SM, då var ju bänken först. Det brukar ju inte vara så. Då fick jag inte den där uppladdningen. Men det, det var ju samma sak för det. Så, men jag gillar att det är lite tävlingen Det skadar mig absolut inte att andra tävlar innan. Man får, får komma in i det lite och, och känna på det. Eh, så jag skulle säga uppladdning innan. Vara i tävlingen, se det. Eh, se film, umgås, äta. B bara liksom. Det är inga konstigt. inte alltså att jag liksom går in på mitt rum och har en speciell film jag tittar på. Eller en bok eller att jag tänker eller någonting. Det finns liksom ingenting, ingenting sånt där. Utan det är väldigt, väldigt eh, vardagligt i den miljön om man säger så. Eh, I tyngre radio pratar du om störd sömn. Hur mycket påverkar det? Ja, alltså det beror på hur man ska mäta. Hur mycket påverkar det? I liksom två halver Jag vet inte. Men sen är det ju också, det, det är vad man anpassar sig för. Jag såg som den här natten var ju ganska, vad den var. Han, grabben har svårt att sova, han har svårt med rutiner. Det, det, han är lite svår när det kommer till sömnen. Eh, så, så han somnade ju strax efter 11 igår kväll och vaknade, eh, ja klockan var väl 20 i sex i morse när vi gick upp. Och då blir det sex timmar, men det här var sex timmar ska jag säga i natt, då, nu när jag tog det exempel. Han vaknade inte under natten, så det här var ganska sjukt. Så det var sex timmar ostörd sömn, men det är fortfarande sex timmar. Och normalt sett så kanske det är att man kommer upp i sju timmar, men med två till tre avbrott. Eh, tre kanske, och det är inte vanligt. Två, det ska jag säga vanligt. Då kan det vara ett och det kan vara eh, tre, men, men ifall man säger två, annars är det åtta och Givetvis så tror jag att det inte är gynnsamt, men jag tror lite, jag pratade om kraftsportspodden som kommer med Anna-Lena Wellquist, eh, så pratar hon just om det också. Vi pratar om det där optinoja, som vi hann inte riktigt ta där kanske så mycket som jag ville tyngre radie sist vara var med. Men för då rörde vi bara vid typ visualisering och tyngdtecken. Men, men det, det är bara en liten del i allt. Det är ju alltihopa. Men säg det här nu när man, så som man pratar om sömn och viktigt och bla, bla bla Man kan se någon sån bild på Instagram som visar statistik på shit sover du så är mycket så blir du dubbelt så grov eller dubbelt så stark. Och det, jag tror så här att och det, du ska äta det här kosttillskottet, du ska göra det här och du ska göra det här. Och alla de här sakerna som jag säger återigen, återigen. Du kan göra allt även om du inte tränar så är resultatet noll. Eh, och därför så, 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 så det är jag när Jag tror att när andra saker när, när saker blir dåligt, då tror jag man stärker kanske andra sinnen som inte kan vara. Jag tror man inte kan gå 100% på alla cylindrar hela tiden, inom alla kategorier. Så det som hjälper mig när jag har en stressig vardag alltihopa, och eh, lite stökigt, och så, så, som alla som har barn, eller liksom jag har eget företag också. För vem som helst egentligen. När man kommer och ska träna, jag vet när jag var yngre, för att koppla till mig själv, så kunde det vara så hade jag haft en jobbig dag, så kunde det vara så att träningen led av det, och det var liksom påverkat, det var jobbigt. Idag är det nästan tvärtom. för det, har, det, går, det funkar liksom inte att det ska påverkas. Så, så träningen istället går bra. Jag har mer energi på träningen då. Även om det har varit en skit då, många gånger. Givetvis kan det påverka. Men, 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 men det berörs inte. Det, det, det är ju liksom om man ska säga liksom. Det, så där är det liksom. Det kanske till och med går bättre att träna. För då, då är jag. Nu har något gått dåligt som jag inte har kontroll på. Och det är tråkigt. Men nu är jag i gymmet. Nu har jag kontroll. Då, då går det bättre. Eh, så, så att liksom göra det mesta med det jag gör. Så, så ja, det påverkar men ändå så är jag mitt bästa liksom, någonsin. Någon när jag slog PV på SM och träning går bra. Och hur många år i mitt liv har jag inte haft bättre träningsförutsättningar men ändå går det bättre. Så, så det här optimoja det tror jag är ett otroligt fenomen man ska passa sig för. Eh, vad är ditt mål? Eh, och ifall EM i stort, jag vill vinna. Det är, det är realistiskt. Jag, med mål då är realistiskt. Hade det varit VM och det hade varit Fem pers som bänkar 2,50 eller mer, Men då, då hade inte mitt mål varit att vinna. För det är orealistiskt. Jag kommer inte, kom inte kunna matcha dem. Eh, men i det här fallet, mitt mål på EM, nu vet jag inte, det har inte kommit några startlistor på EM. Men jag skulle tippa på de i jag koll på så har jag en god match mot dem. Eh, kan absolut vinna. Så, så det är mitt mål. Eh, det är första målet att vinna. Andra målet är att slå Europarekord. Eh, på den här bilden så slog jag Europarekord, jag slog slagit två Europa-rekord. båda har blivit slagna. Så det är att slå Europa -rekord, ta tillbaka mitt Europarekord, så kan man säga. Det var länge sedan jag hade det nu. Så, så, så det skulle vara skönt. För det behöver jag göra 2,40,5. Och då tror jag. jag... skulle säga att det har jag absolut Kommer kunna göra. Nu är det hårda bänkar förmodligen. Så, så då säger jag så här, 2,40,5 ska nog gå. Men, men eh, kanske inte så mycket mer. Det kanske får bli sista bänken. Men man går för den i... Förutsatt att allt är klart och du är färdigt för, för att kunna gå på en sån vikt. Eh, är det så att det krävs 2,35 i sista för guld. Och att lyfta, jag sätter jag lyft 2.32 innan, eller 2.30 vad det nu är. Och så ligger jag 2 eller 3 på den måste lyfta 35 för guld. Då kommer jag lyfta för guld. Så, så det är förutsatt att möjligheten finns att gå på rekord. Hur många timmar tränar du i veckan? Det här beror ju på. Räknar vi löpning? Vad räknar vi som träning? Styrketräning skulle jag säga. Säg. Två, för vi ser att jag har tre bänkpass, vi, vi snittar dem på två timmar vardera. Jag tror inte jag kommer upp i två timmar. Det beror, det är, det beror på, jag vill göra det i alla fall. Då har du sex timmar. Underkroppspassen, de tar sig är också så tio, timmar då, tio timmar i veckan. Eh, och då, då är det ju inte så mycket dödtid. I Även om jag pratar och får det här så, så blir det här verkligen mellan sätten. Det blir inte det här att man pratar en kvart innan man börjar träna en kvart efter. Och det blir längre sättvila än man har tänkt på. Det blir väldigt effektiv tid eh, på de tio timmarna. Att, att man gör någonting och får vi mycket gjort på den tiden. Sen utöver det så springer jag, det skulle jag säga löpning. En till tre, fyra timmar i veckan. Eh, hur mycket donken i snitt blir det? Eh, just nu måste jag tänka, när åt jag donken sist? Oj. Eh, när åt jag donken? Det är nog några veckor sedan nu eftersom jag inte kommer på när det var ens. Eh, det, det var efter junior-SM ska vi se. Det, det var ju då precis i början på maj då. Eh, don, då det vart donken sist. Ska vi se och uppdatera ifall det kommer någon mer fråga. Nej, det har inte det. Det är de frågorna som har, eh, har kommit nu. och Jag kommer göra en till sån här del. Jag kommer göra en del två. Som, då, då får den här väl ligga i alla fall nära 24 timmar. Den här posten. För nu har den bara legat uppe i 54 minuter. Eh, så ska vi se här också. Det var inget mer. Utan resten av frågorna kommer eh, besvaras. Det kommer komma ut en video då i morgon. Det besvarar besvarat dem. Tack så mycket för frågorna. Tack för att jag fick besvara dem. Och sen köp nokos tyngre. Jo, tyngdpunkt är det. Snedstreck Josef, understreck Ericsson. allt tyngre. Alltihopa.